Hej och välkommen till Teknikföretagen. Avtalsrörelsen 2017 har dragit igång och vi ska ge en kort beskrivning av läget. Klas. Jag tror att utmaningarna ligger i den globala konkurrenssituationen. Idag är det fler länder och fler företag som klarar att leverera kvalitet och tid som vi hade kanske en nisch i förut. Det är alltså fler som slåss om samma marknad, så vi måste vara bäst i alla olika delmoment för att kunna leverera. Och sen när man tittar på en avtalsförhandling så skillnaden mellan företag och på den centrala nivån som vi finns, det är att vi arbetar under en strids. Det finns en strids, en konfliktmöjlighet här. Det är inte pragmatisk på samma sätt som det kanske är på företagen. Och det är en ganska stor skillnad som jag har blivit varse nu. Jag är inne på tredje månaden i jobbet, att säga. Det ska man ha med sig. Anders Rune, förra avtalsrörelsen varnade du för en dämpad konjunktur. Är konjunkturtoppen passerad? Ja, dessvärre har konjunkturen dämpats påtagligt. Den står närmast still om vi tittar på industrin i industrivärlden globalt. Vi har en svag utveckling i Europa, det är viktigt för oss. Vi har en industri i Sverige som definitivt passerade toppen vid förra årsskiftet och har en bekymmersam utveckling nu efter sommaren där det pekar neråt i en ökad omfattning. Så att konjunkturerna är emot oss och vi får se först hur det landar innan vi kan börja prata om några bättre konjunkturer. Mm. Anders Waje, nu börjar avtalsförhandlingarna dra igång. Vad har du för reflektioner? Ja, det ena är väl att det är rätt tydligt tror jag att båda parter inriktar sig på ett kort avtal. Det är inte många frågor som är på bordet utöver lönefrågan. Vi kommer naturligtvis driva frågan om flexibilitet. Att öka bolagens anpassningsmöjligheter. Och det stora problemet är ju den här glättiga bilden av svensk ekonomi där man sprider bilden att det går väldigt bra för Sverige. Vi hör från finansminister och andra om att det är högkonjunktur. Medan vi då, precis som Anders, våra medlemsföretag, verkar i en ekonomisk miljö med förutsättningar som inte alls är högkonjunktur utan vi behöver växla ner lönen. Takten. Egentligen borde vi minska arbetskostnaderna för att så att säga, säkerställa en stärkt konkurrenskraft. Det är de stora frågorna. Stort tack och på återseende i denna viktiga fråga.